hålla igång. Mm, jag tror, alltså vi har diskuterat det här hemma också. Liksom. Det borde liksom inte vara något problem att få folk att spela fort. Ändå så... Nykt. Jag är här igen, jag har startat om min stream. Det hände massa konstiga saker. Nu ska vi se, nu ska vi vara på hårdrock. Vi ska ha hårdrock. Vad sa du? Jag hörde inte. Men ni kör alltså in i gamet här. Tjena. Välkommen. Tackar, tackar. Jag rimmer. Jo, men den där dansen är bättre pass eller måste vi köpa den? Måste man köpa den där dansen? Nej, måste man inte. Lovar, man klarar sig lika bra ändå. Men jag tänker om den kostar mig. Ja, det gör den. Är du med VBG då? Ja, det är bra fint. Själv då? Ja, det är fint. Vi har på mött. Jag är bra i magen nu. Jag är aldrig bra i magen, Liam, det vet du. Jo då, mycket bättre. Hur är det med Liam idag då? Bra. Ja, gött att höra. Moa, Liam är VBGs brorson, va? Ja. Är det så? Okej, okay, mm. Ja. Mm. Stämmer. Heter ja. Ser man? Trevligt. Ja, det vet jag fan om det, men det får man ta. Han är väl mycket bättre än dig, kan jag tänka mig. Han är bättre än oss allihopa här. Han är hur grym som helst. Ja. Jag suger på detta. Du gör det inte. Du säger att du gör det jämt, men du gör det inte. Eller hur, Liam, vi suger på detta? Nej. Åh, du är så dum. Du har ju ett M, alltså du träffar ju bra. Jag suger. Nej. Nej. Jo. Det
knappast. Nej. Nu tror jag ni ljuger. Var ju du som hade alla kills. Är det så illa? Vad har du för personlista i antalet kills på en match? Liam. Vad sa du? Vad har du personbästa? Hur många antal kills har du som bäst i någon match? Låt höra. Vet inte, tror du, alltså 34. Ja, du ser! En annan är glad om man får en. Liam, världsrekordet är 38. Det kan vara 24. Ja, okej. Okay. Ja. du säg inte med 10 med en gång. 38 var det. Nej, det måste jag kolla. Jag har 14 tror jag som mest. Jag tror 38 var... Jag tyckte jag såg det här om dagen, men det kan ju ändras naturligtvis. Nej, det står 118 här alltså. Nej, det kan inte vara 118, det är ju bara nu. Då har de fått som nästa spelare. Jag får gå in på nu. Försöker. Jag tror mig inte 14 eller 16. Inte 19. Mitt var länge 15. Ja, 12. Och så gjorde jag en match med en random i Duos en gång. En liten, ett litet barn. Litet barn som knappt kunde prata rent. Och men, jag bara kände att... nu kommer jag till att få löja på 15 kills. Så tänkte jag, nu ska jag höja mitt personbästa till 16. Och det här lilla barnet, han hade inte en enda kill. Men precis när jag skulle ta min 16:e kill, då tar han den. Så jag hade fortfarande 15 som personbästa. Det var ju lite gulligt faktiskt. Du fick han så gärna. Så han blev så, och sen vann vi matchen. Och han blev så glad. Så han, jag tror aldrig att han har vunnit en match förut liksom. Han kan inte vara ner 6-7 år alltså. Så det gjorde ingenting. Det fick han så gärna. Det var... Det lät jättegulligt. Undrar om man kan se. Ska vi gå ner hit? Då kommer en hammare bakom oss. Eller om det är någon av er som har. Inte jag. Jag går in i byn här nu. Där är folk. Ja, jag vet. Så jag har inte så jättebra vapen ska jag säga. Nej, men det är det vi ska skaffa nu. Vi ska döda dem och ta deras vapen. Ja. Där är de ju. Jag tror rekordet är typ 48. Ja, på taket. Jag vill skjuta alla bomber. Vi har fått vänster på någon storm oss. Ja, jag kommer dö. Vad är detta? Ja, jag är nere. VPG på taket. Ja, jag är död. Jäklar vad de mejlar. Ja, jag downade en här, men det var, här var ju en. Aj. Han kommer efter nu, VPG. Där. Lia. Vad ser du nu? Nu har du att göra, Lia. Mm. Jag springer han lite. Är... De revivar den killen här bakom mig nu, så nu kommer folk på min kolla. Ja, men då så. Nej. Bra jobbat. Det som är med, vad heter det? No builds, det är att man har extra heal. Mhm. Är vi redo? Ja, vi väntar på parten. Nej. Ja, kan... de gick ut till tomten. Eller, de gick ut till lobbyn. Vänta. Tomten gick ut till lobbyn. Gick tomten ut? Tomten? Ja. Tomten gick ut till lobbyn. Det vet jag inte vem det är, men... Är inte det du? Nej. Killed by tomten.
Ja. Ja. Och vinner vi inte ligan så blir inga julklappar. Det är bara att välja. Stackars ligan. Det är fint. Fan får alltid julklappar. Värsta seger, annars inga julklappar. Nej. Jag kommer inte komma på din födelsedag. Inga procent heller. Hallå, killekortet är över 56. 56? Är det? Ja. Jag såg på en video nyss att han hade över 56. Hur hittar man med det bara? Alltså hur hittar man 56 pers och döda här menar jag? Ja. Det var nog Apex som jag... Och så är det ju det, men jag menar... Ska vi gå till lobby menar du eller? Ja, menar du. Alltså, jag säger någonting. Jag sa det, tomten gick ut i lobbyn sa han. Ja, tomten ja. Jag tror inte bara. Gör du inte? Nej. Maj. Men lusen. Maj. Nu ska vi ta ett sväskin då. Ja, jag måste ha ett sväskin. Okej, okay, sväskin. Mm. Vad har du för skin? Vill du gå på toaletten innan matchen börjar så hinner du nog. May the force be with you. Aj, det är varmt på ryggen här. Det är sån body modification. Bränner in en sån där. Ja, fy sjutton. Åh, han är kissnödig. Alla behöver gå. Alltså. Ja. Åh, oh, man kan leka så mycket. Ja. No. Det är det som är roligt. Är det det? Verkligen? Ja. Okej. Okay. Jaha. Tatueringar säger jag. Har ljusblåa vita tatuering på armarna. Jag har också en gammal Fortnite. Ja. Jag sjunger. Jag har kört bort. Du är Jens Hetfield, du är Lars Ulrik, jag är Rob Tofilio. Och där har vi Kirk Hammett. Fester! Du är bäst på att sjunga. Åh jäklar, Moa, spelar du med kontroll? Jajamän. Sist! Åh, nej men sist! Kolla, kolla vad snurrar. Ah, damn! Försök att träffa mig nu! Är det busar? Busar? Alltså, ni skulle se upp min skärm och jag snurrar. Du snurrar alltså, för någonting? Inte i Fortnite. Jag hinner inte se någonting, för det är så mycket. Vet du vad den låten handlar om, Lia? Nej. Den handlar om att man inte ska använda knark, så gör inte det. Knark, nästa. Ja, det är droger. Ja. Jag har lärt dig någonting igen. Din farbror är bäst. Vad vill ni hoppa? Vi är här. Ja, jag hoppar inte. Ja, okej. Okay. Vart ska jag hoppa? Okay. Där. Uh-huh. Ah, där får okay. Ni välja någonstans. Nej, jag väljer... Ja, nu hoppar vi. Vi hoppar där borta. Hej, folks. Kan vi inte hoppa där jag satt i den gula? Den gula? Ja, jag ser ingen gul. Åh oh, nej, men snälla någon. Då är matchen slut innan vi är inne och dig ska berätta. Så, där då. Den röda. Din gör. Lägg av nu. Du är inte fräck. Jo, det är jag. Då säger vi alltid på jobbet. Du är inte fräck. Nu ska vi se, nu äntligen fick jag lådor, det fick jag inte förra matchen. Förra matchen hade jag bara skjutvapen. Så säger man inte. Men jag hade ju skjutvapen. Ta tillbaks det där. Vad är detta? Jag hade jättebra. Aha, man kan slänga upp fuskar och sånt.
Kan man springa och fuska? Vad säger du? Slänga upp buskar. Ja, just det. Slänga upp buskar. Ja, ja precis. Den är väl nöjd, rätt så nöjd den, va? Ja. Men de buskarna ser ju lite annorlunda ut än alla buskar, så att... Det är nog för att det ska vara så. Ja. Vem kör bil? Inte jag. Går det du? Inte jag. Nej, jag hoppar ut nu, så jag kör inte heller. Nej, men! Det märks att ni kommer från samma familj, ni två. Gör du det? Mm. Nej. Så förlåt mig inte om jag nästa gång. Kamera. Ja. Stolpe. Jag är framme i fight. Jag har skitvapen, så jag tänker inte... Ja, jag med. ...slåss, faktiskt. Nej, du har övat nu. Men Johnny och döda dem, så vi kommer sen. Vart är de? Jag är framme i detta huset, tror jag. Här är grejen, här. Jag hoppar ner. Kanjing, bang, bang. Åh, oh, döda han! Så att jag hoppar ner. Jag hoppar ner, då vill jag hoppa ner. Döda. Är det någon mer? Var det, var det du som sköt där med? Ja, jag dödade han. Åh, det är en till här. Vart då? Nej, det är två till här. Vad är de då? Var är de? Har du knockat en? Mm, jag vet, jag snodde min kit. Det är så bra. Mera folk här borta. Jag ska byta den vill jag gärna ha. Där är en. Jag tycker det är mobbning att de skjuter folk. Han är alldeles vitare där bakom stenen. Ja, ja. Rakt i face. Är han kvar där tror jag? Ja, det tror jag. Han har inte... Detta är vad jag har sett. Varför är det personen överallt? Jag har aldrig genomskådat. Snyggt. Var tog den andra jag sköt? Nej. Det var du. Danke. Tackar. En död. Kommer nog med här, hoppas jag. Ja, jag tror tråkigt. Har du tråkigt? Ja. Tackar. Jag vill ha sniperammo om det fanns en. Har någon sniperammo? Nu har det hänt om min Fortnite. Jag känner det asmonstigt. Har du buggat? Ja. Det är inte bra. Så, nu är du borta. Nej, är det? Nej. Så, nu är du borta. Så, pass. Någon som vill ha en sån? Det är en boss på mig. Det är där inne i... Här inne? Har hoppat ner i... Vad har han förstått? Snyggt!
Kan man inte komma in i någon sån här grej här borta? Det kan man va? Nu kom. Jag har kortet. Men du sköt inte folk utan tillåtelse, eller? Åh, oh, nu kom den med. Ja, jag väntar. Det finns säkert mycket heal här inne. Ja, eller så finns det ingenting, så sitter du där. Nej, men jag, det brukar... Ja, jag var brorsan här förbannad, hörde jag. Ja, ah, det är mycket nytt här. Har du kommit en ny karta? Oj, nu är det någon. Nu var det någon. Oj, jag hittar inte utgången. Där. Det är min mic. Och det är, aha, är det din mic? Ja, den blir så när jag färger upp den. Ah. Mm-hmm. Och framför oss också, du kan ju ställa till det lite här. Mm. Kom hit. Tänk. Du hade spray eller vad? Jag och Moa är här borta. Kom till, kom till, kom till! Jag hoppar på i farten. En, ja. Ja, här kommer de på moppeled. Har någon sniperskott? Mm. Nej. Nej. Här. Kommer. Inte mycket, men det är lite. Det är ändå tanken som räknas. Mm. Okej. Okay. Ah, ja, där är en volt. Folk. Det som jag är kunglig med sniper så kommer jag snäppa med en svåren bok. Ja, det var en AI det. Fuck. Han hade ju inte sånt först. Jag tror det var... Sprang en hit bort med. Ja, det är någon där framme. Och en bot. Där är ju folk. Varför där. Träffar jag inte? Vad är det frågan om? Och här framme var det folk, ja. Kommer... Nu är de... Nu är det fight här. En stor fight. Det är bara botten. Nej, Sultan. Här är det folk. Åh. Oh. Ja. Nu. Står vi mitt i fiken då. Knock. Ja, lite här. Det kommer en till bredvid er. Still. Nej, de skjuter ovanför dig. Ovanför. Ligger två kronor där inne också.
du heal mode? Jag alltså till dig själv. Jag har medmist. Mm. Jag behöver ta det här medkittet. Jag kan inte ta för rätt. Bra att ni har hela utifrån. Okej, de är ju bofödda. Skit i dem, skit i dem. Spring förbi. Har ni medmist eller någonting? Ja, den är nästan mitt är slut. Min är slut. Mm. Folk där framför. Ja, jag är ner igen. Han går in här. Dunkar ner alla. Han är down. Bra, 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 bra. Ja, jag måste in. Och jag är down. Och jag är down också. Ja, jag måste in. Jag klarar inte gasen. Nej, jag ska försöka bara hejla upp mig en bästa. Akta! Jag kryper mot där bara. Åh! Oh. Jag är snart död. Jag dogade. Ja, jag med. Åh, bang! Jag kommer inte klara det heller, jag kommer till att choka nu snart. Nej, nej, nej. Det var mitt sista andetag. Känner ingen press med våra kort ligger där borta alltså. Ja, precis. Nu plockar du alla tre. Ja, nu känner jag mer press. Det är bara 9 kvar, det är lugnt. Antingen dödar du alla. Ja, döda istället. Take them. Aj. Aj. Jag hade för mycket att få. Jag var inte långt ifrån ändå. Nej. 7 är bra. Bättre än 99. Ja. Absolut. Men jag ska ta en liten paus nu. Do it, do it. Ja, tack för att du ville vara med, Liam. Ja, hej då. Tack för games, hej då. Hej då, Lea. Då går vi ut i lobbyn. Klä av på stjärnor, ja. Har du den också? Ni är alla suveräna. Woop woop. Tack folks. Tack folks. Och så vill jag popcorn. Jag fixar lite här. Thank you, thank you. Gud, jag satt och smaska igår, men jag har hälften kvar. Det är nog bra i popcorn. Nej, inte popcorn, utan nej. Ostbågar och lite Kina puffar. Oh, jäklar. Käkar jag igår. Ja, trots. När ska du ha din födelsedagsstream? På söndag. Alltså inte imorgon, om en vecka. Om en vecka? Okej. Och då fyller jag på söndag. Så att samma dag. Du gör det, ja. Precis. Mm. Men jag ska ha familj och vänner på lördagen. Ja. Ja. Och på söndagen blir det med gamingfolket gaming. Här. Få hålla med lite sällskap. Undan min dag. Det är perfekt att få jag födelsedag på game. Ja. Det tycker jag med. Det är grymt ju. Ja, det är grymt. Ja, jag är på. Vad har du tagit? Ja, det hoppas jag.
Ja, då är jag inte på om du hoppas på det. Så, nej, det ska vara en överraskning. Och på fredag är jag shanghajad av mina arbetskamrater. Ja. Ska vi gå ut och äta? Eller du ska gå ut och äta? Vi ska ut och äta och dricka champagne. Har de sagt. Men de har sagt att det blir fest hela veckan, så förbered dig som sagt. Oh. Oj, oj, oj. Jag kommer väl vara helt slut på helgen. Ja, på söndag blir det ingenting. Helt slut. Nu ska vi se. Åh, vad folk då? Ska ni här och göra det? Vi ska plocka upp vapen och så vi dräper er. Ställ det här, fan har de här att göra liksom. Och så sniper och allting. Plockar. Kajper du? Ja, jag fick en kajpa, men det kommer inte långt. Dem då. Jag bara hör dem överallt. Jag ser dem inte. Knocker. Död. Där är en. Knocker. Död. Knocker. Ja, det är bra när ni gör allting. Där är en. Knocker. Hackar du ihjäl den stackaren? Ja! Det är mycket roligare. Små på Ammon. Ja, Ammon är döjer, så jag menar, får ju... Nu så. Nu fick jag en rull. Knockad. Snyggt, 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 snyggt. Det är nya Liam. Där springer jag in. Vad gör du här? Vad springer du för? Spring inte, lille vän. Nej, spring inte, jag ska bara döda dig. Du dör ändå. Sorry. Not sorry. I'm not sorry. But I'm sorry. Inte för dig, eller? Så, nu höjer vi vår level lite här. Med lite heat. Aha, är det något nytt? Ja, det är nog det. Ja, jag har inte spelat detta på sen senast. Så höjs ju även skölden, tar vi automatiskt som du började. Okej, okej. Man kan man bara göra en gång på samma ställe och det kostar guld, eller? Ja, det gör det. Ja. Nu är det nog lite ammo där borta, om man kan göra det. Och guld som man aldrig har, så att... Var han inte fler folk, eller? Nej, du har tagit alla, Moa. Ja. Ja. Nu är Lian stack, så visar du framfötterna. Ja, nu får jag komma. Nu jävlar! Du får håll tillbaka lite innan. Ja, han var så snabb lite så jag... Han... Ska se vad fan ser på något roligt. Den skulle du ha. Ja. Den tar vi. Den här kan vi ta med oss. Loggebe, kom och spela med oss. Så, nu måste vi in. Följ efter damerna. Någon som vill ha en blå tapp, så ligger det här. Ja, jag har en. Jag markerar. Åh, jäklar vad långt vi ska då. Ja. Jag har ingen spray. Ja, men det är 3 minuter kvar. Ja, men det är jag. Du är lite så hypad ibland. Ja, men det är jag. Ja, men det är för man vill inte dö i gasen. För det är det värsta man kan göra. Man får titta. Var är gasen någonstans? Hur lång tid tar det innan den kommer?
Ja, men så glömmer jag det. Och har man fjorta ägg, ja, då får man göra det. Så är det. Ja, herregud. Lite färdkost så går det lättare att spela. Nej. Ah, det var en sån, okej. Okay. Det känns det bara var 59 i en vecka det. Ja. Jag vet inte. Är det 60 liksom? Låter så jäkla gammal. Men det är väl lite ångest och blandade känslor. Samtidigt som jag tycker att det ska bli kul. Det var inte det när man fyllde 20 också, tänker jag. Jo, ja. Det var det. Ja. Alla jämna tal och vad ja. Vi gör lite ja. Jobbiga. Men jag känner så faktiskt att det... Mm. Ja, jag blir ju 46, alltså för mig känns det som ingenting. Men som du säger, 50 sen. Det är Hur gammal var du, sa du? 46. Ja. Född 77, eller? Jajamän. Ja, precis. Jag är 75, så brukar jag stå då. Åh, då är du 75! Ja, yeah. Det är det jag grejer. Oh. Det är folk här, det är folk här! Var? Ska vi se. Skjuter framför oss här. Jag lägger en kaj på det, han kan bli avsluta. Så, bang. Var folk där borta? Ja. Undrar jag om de har... De har också påhälsning. Aha, det är flera. Han är död. De är döda. Men de sköt ju på några, så var lite försiktig nu. Ja. Det känns som att det kan hoppa fram fler här nu, men... Ja. Ja, här är det. Här är någonstans. Där miss. Här uppe. Ja, den där vill jag ju väldigt gärna ha. Ja. Ah, den skjuter bakom mig ju. Jag springer runt. Ja, jag är med dig på. Ja, jag är nere. Är du nere? Ja, jag gick upp och jag stod alltså på helt fel sätt. Kom, ja. Nej, men gå och hjälp henne nu. Nej, jo, jag hjälpte dig. Vi är ett lag här. Nej, men ni tar det sen. Nu pushar de. Jag får sån ångest när jag förlorar avfuxa. Det får man ibland. Jag har aldrig haft det än. Jag är nere, jag är där. Ja, du ser vad jag sa. Tre faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Ja. Men du ska se hur de ser ut nu. Och vad nu... Aj. Nej. Jäklar. Nästa gång lyssnar du på mig, Yvonne. Ja, okej. Det är bättre ni hade pushat ihop. Och tagit mitt kort sen. Ja, och tagit mitt kort sen i så fall. Min mamma, hjärtat blödde lite där. Ja, men det är få blöda ibland. Åh, herregud. Lämnar du henne helt själv istället? De två hade gått, hade jag klarat tror jag. Men sen ja, men det var en till tre. Där. Mm. Ja. Mm. Men Moa är duktig, hon fixar det där. Ja, hon är skitgrym. Hon är nya Lia. Mm. Ja. Man inte Lia med mig så. Nej, precis. Då är det bara Moa igen. Fru. Nu gick jag till lobbyn, för jag brukade... Ja, men då går vi. Jaha, okej. Ja, men det gör vi. Ja, jag glömmer. Inka problem. Det där med åldern. Ska ni, du säga? Jo, men vi är rätt så gamla faktiskt. Det är ni inte. Jo.
Vi är gamla för att spela det här spelet kanske, man kan säga lite. Alltså, ja, nu sitter det tre. Sådana som Leijan kommer in där bara, woff. Ja, då sitter det tre pensionärer bara, hallå. Och man bara, ja, det kan ingenting nu. Nej, jag fastnar på detta spelet verkligen, det tycker jag. Ja, men det är mysigt. Och jag sa aldrig Foppa. Det är många som säger. Men det... Jag tycker det... Jag blev det skinnet hade du ofta, Lady. Mm. Om det menar jag. Ja. Ja. Kör du mycket? Ha. Mm. Det ligger mycket känslor i det här skinnet. Ja, det gör det i mitt med. Det är varma känslor. Mm. Ja, varför inte brinner, men okej. Okay. Brinner du, Webbeke? Ja, typ. Det brinner i mikron också, så det är lugnt. Ja, gör det? Ja, det gör ja, det. Ja, det gör det. Hur lagar du mat, Moa? Ja, det ser jag inte alls. Det är nästan som i verkligheten man har. Det är Sitcha. Varje gång körde, det var Sitcha den dansen varje gång. It's a big and strong. Mm-hmm. Det var sitt jag gillar den. Hör för mig. Mm. Jag kan ha fel. Ja, det var Sitcha och jag spelar Apex hela morgonen och natten. Vann ni? Kom två gånger. Ja, det är bra. Sen kommer jag inte ihåg. Sen tog vinet ut sin rätt. Ja. Så låter det alltid. Sen vet jag inte. Nej, då tog alkohol ut. Det är bara sägs som det. Inget att skämmas för. Nej, inte i detta sällskap i alla fall. Ibland när man spelar vissa spel, man bara, jaha, jag kom hit. Okej. Okay. Då blir det så. Ja, man får ta seden dit man kommer. Så att säga. Ja, som det heter, ja, precis. En DMR, det var precis vad jag ville ha upp som första vapen. Ja. Och en sniper till, det var också vad jag ville ha upp. Ingen vapen. Han har inte sniper. Åh, där är han. Åh, jävlar vad fight det är här ute. Jag har ingen vapen! Han slår ihjäl den basebollstränaren. Har vi hans vapen? Nu tycker jag att han har det, va? Det tycker jag. Och dra mig i. Jag är nere. I'm down, down, down. Vad är det någonstans? Jag drar mig en till. Bottar. Ja, jag är nere. Ja, det är Moa. Jag fick två kills. Wow, bra! Och så dör vi. Nej, det är inte färdigt än. Nu kör jag så ut. Henne i skiten. Nu dör jag. Är väl här. Anden. Ja, han tog mig. Han är knockad. Snyggt. Han körde jackan här. Snyggt. Fan, vad grym du är. Vad vill du? Bye bye. En kompis, han har kommit. Ja, nu var du inte lika kaxig. Han hade en kompis. Fuck. Vad synd, vad grymt gjort.
vikingabulten och... Fålaug! Alla var inte så stolt. Så var något var stolt över 20... Vad var det? 27? Eller vad var det? 26? 27, 26. Ja. Det är ändå någonting alltså. Ja. Det är så. Åh, men nu glömde jag radio up. Nu... Åh, nu backar jag igen. Alltså. När ska jag lära mig det? Ja, det kommer. Aj, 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 aj. Så. Nu jäklar. Tar vi dem. Ja, nu skulle vi ju faktiskt ta och... få till det. Big bam boom! Ja, den kör vi för fuxsaffe. Ja, det är fuxsaffe. Ja. Mm. Vår stora fan. Ja, sinkade det blev. Ja. Titta, ja. Åh, oh, snyggt! Det var nästan exakt ja. Sinkat där. Ända till det slutade. Ja, precis. Er seger nästa match. Ja, det är kanske Fox. Jag ska gå och hämta bränsle med snart. Mm, ja, det. Det är väl det som fattas. Ja. Nej, vad gör jag? Eller hon Dua Lipa, vad heter hon? The guy who tried to know the words goodbye. So I'm trying to find you. Det är inget fel på originalet, var det? Nej, jag vet. Vad så du vet, alltså. Ja, oh, I ett, know. Ett var sån, men... Det funkar, alltså, originalet. The big... Psyken också. Nej. Snäll och trevlig. Lite. Aldrig varit otrevlig. Nej. Jo, ibland kan jag vara. Nej. Nej, inte mot er så. Nej. Inget jag säger högt i alla fall. Så. Landar du i mitten, Må? Landar du här? Mm, nej, jag följer... Nej, jag tänkte följa pingarna, men... Ja. Jag tyckte jag såg att du... Oh. Jag brukar droppa ner ganska, så kommer jag ner så på marken precis där vapnen ner, känner jag att jag är lite sådär. Ja, du är sån du. Ja, jag brukar göra så. Jag tror jag är lite längre fram än vad ni gör. Ja, men vi är här. Mm. Vi är där man är. Den där suppressed, alltså pistolen med ljuddämpa är ju... Här nere. Då måste det vara någon mer här. Nej, inte min sida här. Det är jag. Inte nu med. Nej. Han fick smaka den. Han fick smaka på hårda bananer. Oj, vad är det där? Mm, där är en kista i alla fall. Det är ju nice. Tack för den. Sniper, jag tror inte jag vill ha den faktiskt. Om
någon annan vill ha en heavy sniper blå här så. Ja, jag är så dålig på det. Jag tycker det är för jobbigt då. Ett skott och så sen laddar det om för evighet. Ja, exakt. Det är det jag känner att jag tycker inte det är så. Folk rakt framför mig här som jag tittar på. Ja, vanlig är skjuter på. Ja, jag ser här. Jag har ingen ammo kvar. Absolut ingen ammo. Nej, de hade ingen ammo de heller, ska jag tala om. Jag tar en sån där. Jag går in i där fick jag lite ammo. Ja, du måste ha ammo. Jag har inte mycket heller, ser jag. Nej. Det är faktiskt inga bra vapen. Åh, jäklar, ändra mig. Död. Det är som skjuter på mig. Aj, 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 aj. Åh, där. Och någon som träffar väldigt, väldigt, väldigt superbra där borta. Så pass bra. Oh, ja. Mot ladorna till är det någon som träffar som en gud. Ah, han är knockad, den är ene där. Oh my god, min hälsa. Kom och stycken på er. Ja, men jag håller på att heila. Han är väldigt låg där. Ah, jag är nere. Ah, han också. Han är knockad. Han har inte mycket liv den där. Nej, jag är död. Nej. Oh, men jag spelar dåligt då. Vad är det för skit? Snyggt måla. Fan. Ja! Hey! Det kommer en sån här jävla bot också. Vad jävla botta? Ja, det är två stycken. Här är också en bot. Vänta, jag bottar mig alltså. Och jag som hade fyra kills. Och du gör ingenting för mig. Det är ju helt... Jag ska se om jag kan ready up. Ready up. Jag måste lära mig. Ready up. Ready up. Nej, ska du ut till lobbyn. Vi har lärt oss det också. Så bara nej och liksom... Ja, ja, jag har börjat lära mig det. Att nu går vi till lobby. Nej då. Alltså jäkla elaka bottar. Det är... Ja, jag hatar den här bottgrejen. Men... Hur står den också? Mindre folk som spelar. Då måste det bli. Ha lite hjälp. Det är ändå fortfarande många som spelar det för att... Mm. Det är väl fler, de har väl många servrar antagligen. Ja. Så måste de fylla ut. Ja, när det var som mest hypat och... Jag hade en som skrev till mig nu och frågade om att spela. Jag vet inte om han fortfarande är aktuell, men vi har väl en plats antar jag. Ja, då. Ja, då. Vi kan se om han svarar igen. Tack, Fox. Fyra kills. Det kan jag ta en roll till. Jajamän, det kan du. Jag kommer vara live senare kväll. Fox har lite jobbigt när vi är, streamar samtidigt, tror jag. Nej, men hon har ju tre enheter, så hon följer. Aha. Ja, ja. Och sitter på surfplatta och mobil och så är det någonting mer, om det är en laptop. Hon kan ha kämpa koll. På. Hon är grym. Ja, det är hon. Ska jag försöka skärpa mig nu då? Ja, det är dags faktiskt. Mm. Jag vet inte vad som har hänt med dig. Jag har tror du att lagt av det. Han har borta här nere i den. Nej. Vänta förresten. Jo, det är det. Jo, det är det nog förresten. Tänkte jag mig fel. Det är han nog, ja. För där var jag häromdagen med randoms. På då. Det, ja. Snoopy Shoes. Det fanns en stad förut som heter Snoopy Shoes. Men det hette inte Snoopy Shoes, men jag sa alltid Snoopy Shoes. Vad heter Shores? Alla bara skrattar.
Chores, shoes och sånt där heter det. Många landar där, så landar vi vid Vonne här nu. Och så är redan en som har vapen. I'm so dead! I'm so dead! Jag är död. Snabbt död. Va? Fasiken, är det med mig? Och så hoppar de upp och ner. Stå still! Jävla oss. Alltså jag tror jag får lite vin i kroppen. Ja, det är bara hämta, det är bara hämta en dunk. Ja, får göra det. Ja, det är inte. Börja bärliga, det är inte bara så här sitta och snippa den ner. Vad fan, ni rör bägge två. Ja, han stod ju och hoppade, hade sig. Dumpa. Han hoppade? Ja, men jag kan ha så still när jag skjuder. Stackars nu man. Blev det problem. Alltså, jag har aldrig skjutit ett rådjur som står och hoppar. Står det still, då skjuter man. Ja! Grymt. Snyggt, Moa. Här kommer hans kompis, här kommer hans kompis! Nej! Jag måste ju ta era kort dock. Det är ju det som är den lilla haken här. Mitt kort är på taket högst upp tror jag. Ja. Och VBGs också eller? Ja, låg på andra våren. Ja, nästa högsta våningen. Ditt har jag fått fatt på. Ja, skit i mig. Ta era bara. Nej, ja. Aldrig i livet vi spelar som ett team, då är vi ett team nu. Ja, ja, och då säger jag som teamledare, dra härifrån! Där är den! Nej, jag säger den! Den är där uppe. Ja, det är rakt för in där. Kan jag få komma? Det var han som tog mig! Ja, snabb attan. Nej. Ja, skulle vi ha in någon mer eller? Vi ska se, han har inte svarat. Jag vet inte. Jag går in till lobbyn utifrån att. Mm. Vi ska se. Hej Fortnite-farmor! Hejsan! Oh, hej Fortnite-farmor! Vi ska se om han är... Mår han du? Är inte online i detta spelet ändå, så att... Eller nu skriver han, vänta, han skriver nu, ska vi se. Ja, all right. Vi pratar in games. Det är fint. Ja, det är fint. Vi brukar prata på Discord annars, han och jag. Men jag vet. Han får faktiskt det... anpassa sig nu. Fortnite farmor fyller 65. Bra. På tisdag. På tisdag. Grattis i förskott. Grattis i förskott. Stort grattis. Ja, det var en riktigt bra dag. Mm. Ja. Det är som man har när man fyller 65. Och som man har men då har man fest i många veckor. Oh ja. Inte bara en. Då börjar man redan när man är 40. Ja. Och festar. Men Fortnite farmor... Och sen slutar du inte efter det, utan du bara fortsätter. Då blir man så. Ska du... Som... Ja, Fortnite farmor, jobbar du och ska du fortsätta jobba eller går du i pension på riktigt? Och sen mår man så här dagen efter. Ja, det gör man. Men det är det värt. Ja. Det. Oh ja, så många gånger det har varit värt det. Mm. Ja. Men så många gånger man har sagt aldrig mer också. Jag är på en okej. Då slipper du tänka på det då. Jag vet inte var det är mina lagkamrater här. De har fått lite snurr. Lite. Okej.
Skulle han komma in eller Moa? Han kommer, men han är inte. Han kommer. Aha. Okej. Okay. Ah, ja. Oh, vänta, nu har jag invite så där. Vill du vara med Fortnite farmor? Ja, men jag kan hoppa ut. Nej då. Jo då. Om hon vill vara med. Det är inga problem. Vi kan köra ett game. Ja, så hoppar jag ut. Nej, nu blir ni fulla, skriver folk. Det har varit sen klockan 2. Nej, jag skojar. Nej, men ska jag hoppa ut så hon får vara med? Det är klart ni inte ställer med Fortnite. Nej. Jo då. Nej. Hon fyller 65. Nej. Respekt för de äldre. Vånne. Hon är äldre än dig. Du ska visa dig. Jag är med i en match. Du visar mina muskler. Ja. Hör du oss, Nico? Ja, du hörs. Jajamän. Hej, hej. Tjena, tjena. Hej, välkommen. Detta är en riktigt dryg skåning ni fick in här nu. Men ursäkta! Som inte du var innan. Ja, men detta är den värsta versionen. Dryga. Liksom. Nej, det är skoj. Alltså, om ni trodde jag var illa så ska ni få höra här. Var kommer du från i Skåne? Jag bor i Eslöv. Eslöv? Ja. Mina allra bästa vänner bor i Kivik och lite utanför Kivik. Okej. Okay. Ja. Är det nära Eslöv eller? Ja. Lite inte nära nära. Eslöv är där bor min syster. Inte nära nära, men det är 200 meter att gå. Ja, vi har ursäkt. Alltså det roliga är att Nico och jag, vi är födda och uppvuxna en mil ifrån varandra. Okej. Okay. Oj, och ni träffar varandra här vi känner eller? Varandra för, vad är det? Det blev 2 år sedan ut i sommaren. Ja, via en stream. Ja. Där vi spelar Warzone. Ah. Mm. Så är det. Det är kul. Trevligt, trevligt. Nu är jag inte så bra som Moa i på detta. Det behöver man inte vara. Lika kast som jag kanske. Vi spelar ju för det roligt här. Så ja. Ja, jag har skrattat lite, har vi gjort. Lite grann. Ja. Han har någon som är avundsjuk på oss. Någon som är avundsjuk? Ja, han står på oss. Jaha. Ja. Då får inte vara med i bandet. Här. Nej, faktiskt inte. Nej. Ja, bara väl, vart vi ska hoppa. Vi provar där igen då. Ja, för det gick ju så bra sist. Ja, ja eller hur? Ja, men nu är jag här ju. Ja, exakt. Du får... Du kommer svettet och bär oss. Ja, nu jävlar. Ja. Hej Pony, välkommen. Landar du på samma ställe, Vanne? Ja. Ja, det gör jag med nu. Ja. Så jag landar på det huset igen nu också. För jag var ju lite längre ifrån. Osso. Jag gillar det ordet. Osso. Osso, är inte det sprit också? Det är grekiskt. Jo, osso. Det vet jag inte om jag är. Ni snackar mycket om sprit i Skåne. Osso. Osso. Ska det vara akvarit. Akvarit, ja. Fy fan. Ja, gubbe, här är fienden nära mig. Ja, och jag har ingen vapen. Jag har... Jag ser fotspår. Jag ser inga fotspår. Jo, det gör jag visst. Aha, vad fan händer nu? Hela spelet frös. Nej! Ibland gör det så tillfälligt. Borde du tända värmeljus så kanske du tegnar upp? Ska vi se. Var är de taket? Ja, jag vet inte. Jag ser bara fotspår. Ja, jag tog... Han är på taket. Så jäklar vad det pangas då. Förstår inte riktigt... Hur många han är för att...
Du fick henne eller? Ja. Ah, nice. Ja, det var gött. Nice. Vad var det? Men jag har ju bara en skutt i. Knocka en till här. Jag vet faktiskt inte vad folket är. Nej, jag har inte sett någon. Jag har inte sett en enda heller. Jag har bara sett alltså, det här fotsteg. Men sen har vi ju folk åt vi ser den riktningen där borta har vi ju. Den ska jag fan hellre ha. Ja, det kommer en sån ond Audi här nere. Tror jag ska ta kål på han. Han har ju lite bra grejer om inte annat. Här borta var det. Jag hänger med. Nu knockar en till. Åh, kom en jävla bot! Snyggt, snyggt jobbat! Vi har en bot här nere. Jag har ingen annan. Ja, men under oss. Han redig spelar här uppe. Den är död. Ja, dörrar ner så kan jag leta loot. Jag måste hitta ammo. Vad fan blev båten av? Han, jag tror han... drog han iväg. Vad är det då? Ja, vad är han? Snyggt, snyggt. Var det en sån vitlig båt alltså? Ja, okej, ja. Ah, okay. Ja. Kasta den. Har jag vi kan slaska till den här slurpbilen sen så får vi sköld allihop. Ja. Ja, men varför hoppar du upp lite när jag ska neråt? Kom igen. Var har du slaskebilen då? Den står här, där vi flaggar. På bron. Ja, där uppe. Slask i bilen. Ja, jag vet. Eller som Moa kanske. Snask i bilen. Ja. Det var lätt så roligt. Slask i bilen. Jag tar hellre. Ja, tar ni. Så. Jag har fullt med blått. Ska vi slaska tiden nu då? Så vi får lite... Här är ju en guld och sånt. Ja, tre skottar, det älskar mig var just. Haha, jag tar inte upp dem längre. Är ni alla här? Oh. Fan, behind. Eller? Nej, jag fick inte fullt ändå. Nej, jag fick inte jag heller. Här. Kör gissa. Vem saknar vi här? VBG, jag vet inte vad han tog jag. Jo, jag har lite grejer. Du har lite grejer. Ja, vi hittar. Där kan ju inte vara lootat hur mycket som helst här borta. Jag ser en fiende. Ja, han är här. Ah. Död. Nick. Boink. Ja. Kommer boink. Fyra mot en, det är... Nej, tre var vi bra. Jag vet. jag ser bara tre här. Ja, men jag går lite bakom så ni får ta skotten. Så det är bättre odds med tre mot en. Ja, liksom. Men kärgisar, om någon vill bära med sig det. Ja, jag har redan kärgisar så jag kan ta. Ja. Ja, men... Öppna dörr, helvete. Ja. Ska vi se, jag hör en... Där uppe är du. Ja, vad har vi här förresten? Har vi inte en bank för det? Jo, det har vi ju. Ska vi ha?
Vad är det här då? Den tar vi. Ska man ta de pistolerna istället? Vi testar det. Ska vi göra en grating till... Vad händer nu då? Nej! Jag är här inne! Kenny hade velat det. Alltså. Ja. Var det en båt eller någon van? Busar. Vad var tjejgis han har förlät? Jag har tappat. Det har jag glömt för länge sedan. Ja. Du vet hur jag är. Men ja, i såna här kylväskor kan han lägga sånt också? Nej, det var det inte bara för det var en frusen fisk. Men han kylkeg där. Behöver ni heal? Nej, jag ska bara heala upp mig själv. Jaha. Här har du. Ja, jag har. Ja, det har du. Ja, nu drar vi härifrån. Då drar vi. Jag följer efter Moa. Vi ska hit. Har du forecast? Vi har ju, vår bounty är ju, han kommer efter oss. Den är efter oss, ja. Aha. Så vi får just han i ryggen sen. Hallå, Mellokungen. Välkomna. Ja, du streamar. Jajamensan. Oj, det glömde jag säga. Det glömde jag berätta. Både jag och Gamelady och streamar. Okej. Okay. då får jag gå in i ringen follow ju. Nej, det behöver du absolut inte göra. Jo, det är väl klart jag ska. Jo, det är klart. Är folk framför? Var? Är de långt bort? Jag har en fighter. Nej, rätt fram här. Han åker Libanon? Nej, han ångrade sig. Han var på väg, men han ångrade sig. Han är här framför mig. Jag har en DMR som sagt. Springer han ner. Ja, du har det. Ja, bra. Han springer då, jävla. Vad springer du efter, lille vän? Söker du gömma dig? Jaha, du pratar med dem du dödat? Hur gick det, tyckte du? Ja, har det så man ska göra? Ja, så de stannar på att lyssna. Ja, okej. Okay. Ska vi göra det, Ola Tengs? Vad ska du? Ska du stå där, busken? Ska du hän? Du ska inte stå där. Och här ska jag hoppa. Har vi fått fler? Nej, det var nog en bot här. Där kanske botten. Oj. Ja, det har. Här kan vi hoppa. Ja, det var det hon stod och håll på. Försökte göra. Ja, just det. Jag tar mig in dit. Jag vill se. Och se vad ni blir av med. Folk bakom! Varför kan jag inte röra mig? Aj! Hon är knockad. Jag är död. Här nere. Åh, vad de kom efter mig. De gled på isen bara. Ja. Jävlar vad de kom. Hon är död. Nyck! Jag får kolla på er. Springer en där. Ja, alltså jag får inte träff på han. Nej, det är ju extra svårt eftersom de gled. Han hoppade iväg med en klubba nu. Ja, jag vet. Han är ute efter mig. Var någon som hade en sån här jävla... Ja. Han är nere. Där är det den. Och det jag tänkte på. Han är downad. Snyggt. Fuck. Ja, jag är också downad. Det kommer en till. Han är ett lag. Ja, han har många lag. Där kommer en till. Han ligger downad. Ja, men du har en på dig nämligen som är upprätt. Ja. Här är också en. Han snodde hans klubba, tror jag. Ja, jag ser det. Åh, jävla här är ju... Jag är helt omringad här nu. Ja, det är det. Tack. Bara dra om du kan. Skit i oss. Ja, det hade jag gjort. I krig finns inga regler. Där fick jag en jävel där. Ja. Snyggt, men han hade krona, han hade krona. Ja, men det var en annan som tog den där. Jaha, ja. De är det viktigt att ha en krona? Får man någonting för kronorna? Ja, men du vinner. Jo, men alltså,
sån här kronvits. Åh, han hade en krona. Och måste man ta det? För du kan få back-to-back. Ja, det är det. Men är det inga skott i SMG-arna längre? Ja, jag vet inte. Det... What? Alltså, vad den... hände? Men det var ett och samma lag. Åh, jäklar, det är ju massa här. Det är hur många lag som helst. Jäklar. Ja, jag går till lobby så hoppar jag ut så får ni köra med Fortnite farmor. Fortnite farmor. Vad sa jag? Fortnite. Ja, det är också ett ord. Alla ord tillgängliga. Ja, tack så mycket. Fortnite farmor följde med också. Tack så mycket. Men jag lämnar så får ni spela med henne. Vad heter du på Twitch, hörde du? VVG77 där med eller? Jajamän. Ja, okej. Samma överallt. Tack så mycket. Tack ska du ha för games. Ha en bra dag. Ha det fint. Detsamma. Hej hej. Hej då. Åh, tack Moa. Också. Grymma enig. Så gör vi så länge. Hittade alldeles nu. Ja, tack så mycket för den varmor. Grym med dig. Nu får du vara med och spela med Vonne och dem. Rätt ska vara rätt tycker jag. Så tar jag en liten paus. Så hörs vi alldeles snart igen. Adjö.